Vi är bra internet. Varför grötar ni på golvet med höger handen för? Högre upp! Vart är Josefin Atlas? Nu börjar likna någonting. Akta sur man där nu. Men vad får hon kläderna från? Är det hon nu tänker det? Borta ja. Ja. Det är för mycket från... Det kan vara från Ingmarie. Ja. Och sen kommer ju på Felix. Har du det? Och sen kommer du tillbaka lite. Sist. Höger är en fällande. Ja. Sätter de med sig där och blir skitiga. Sen köpte vi för att han behövde lite kläder. Sen fick lite kläder och växte lite. Nu börjar bli svagare. Och bli svettigare. Kom en höger igen då. Så tog inte med så mycket så kan jag tvätta upp på det efter sig. Nej. Höger upp med höger. Höger upp med höger. Börja. Nej, det är det. Var det koppel då? Det är på koppan. Höger upp, Kelly. Gör så här. Fitness, stagat.